helt sjukt. Alltså han är ju den sjukaste spelaren. Ja, var är vi någonstans? Vi är på den jävla berg i Stockholm. vi är från Malmö. My boy got them foams out. You already know he came out with the sauce. Så Elijah var bra för sin ålder. Så han gick upp och spelade med 97-erna fast han är 98. Och jag är 97, så vi spelade i samma lag då. Från att vi var kanske 13 typ, eller 12. Fram tills vi var typ 16, sen jag var 16, så jag snackade till USA. Och sen när han var i USA så minns jag att vi bara snackade typ varje natt på FaceTime. Och jag tror bara vår relation blev liksom starkare typ med, alltså med distansen. Definitivt. Alltså den var stark, den var hemma också. Såklart. Jag minns vi var med varandra varje dag. Jag sov hos honom. Vi hade många övernattningar. Kan man säga. Kallar dem game nights. Nej, men vi chillar mycket. Det är min bästa vän. Och förhoppningsvis en dag. Om jag make it to the NBA så kan han vara min agent. Och vi kan bygga vår lilla dynasty som vi alltid snackar. Tack. Sebastian, ska ni träffa Sebastian? Härligt. Det var halv 10, eller hur? Han kom den här. Vet du vad vi inte tar med? Min denied handshake. Vill ni ha en dricka? Ja. Jag har någonting i kylen där. All right, tack så mycket. Need some energy. Jag hjälper till att koordinera med typ sponsorer och event som man ska göra. Så bara ha kontakt genom Instagram och e-mail och sånt där med, ja, som sagt, sponsorer och folk som vill typ prata med honom och sådär. Simple. Thank you, Nike. Ja. Yeah. Han har min Instagram, så till alla brudar som skriver, han här ser. Okay. Nej, men han tar hand om, som han sa, the business part. Och det gör det lättare för mig att bara hålla mitt fokus på basketen. Och vi diskuterar. Han vet allting om mig, jag vet allting om honom. Och jag litar på honom till 110%. Det finns aldrig någon form av doubt eller hesitation att han kommer gå bakom min rygg. Så det är min broder och han har hjälpt mig så mycket. Ja, jag vet inte, jag hade faktiskt önskat att Golden State vann bara för Jonas Jerebko skulle få en ring. Hey, shout out Jonas, man. That's a tragedy. De skulle spela han med. That's the first thing. Tyvärr, they can pull it off. A lot of injuries, man. They're part of the game. Thanks. Jag hade också pengar på Golden State. Har du caps? Tisha. Det är Tisha och tröja. Mycket sånt. Och du representerar. Har du någon penna eller? Va? Har du någon penna? Ja, jag ska fixa. See that big time. Så man, jag har sån här keps. Ser som en... Ser som Tony Hawk. Man, disrespect that Tony Hawk. Uppvuxen i Nydala i Malmö. Med en ensamstående mamma. Min pappa var alltid där. Men de skildes när jag var typ 6.
Så det var mest att jag bodde med min morsa. Jag gick på Munkhedeskolan som var då rankad sämst i hela Sverige. Och jag skulle säga, strukturen som jag växte upp med var inte så stabil. I och med man hade sina familjeproblem som jag behöver inte riktigt gå in på det. Många vet säkert, men vet man hade sin mamma som gick igenom saker. Och man kom liksom från ett utsatt område. Och jag tror det var en av pelarna så att säga som gjorde att jag fann min motivation till att bli bäst och ta basketen seriöst. En ung man skottskadades sent igår kväll på Nydala i Malmö. Och ännu har ingen gripits för mordet i Malmö igår då en 24-årig man sköts ihjäl i stadsdelen Nydala. En 30-årig man skottskadades och tillståndet för honom bedöms vara allvarligt. Jag började spela basket när jag var 10 skulle jag säga, 10-11. Runt 11-12 så hittade jag klubben Malbas. Och jag skulle säga runt 14 så började jag träna varje dag och verkligen tänka att det här är mitt nästa liv så att säga. Det här är vad jag kommer köra i framtiden. Min storebror, han spelar basket och jag växte inte upp med min storebror i och med vi inte har samma mamma, så han är betydligt äldre än vad jag är. Men jag minns alltid när jag var yngre att jag alltid fick basketskor av honom till julklapp eller min födelsedagspresent. Så det blev liksom ett frågetecken på vem han var. Jag visste alltid att han var någon basketspelare som var proffs, han spelade i college och jag såg upp till honom på något sätt, så jag hade alltid intresse för basketen i och med han spelade. Så jag tror det var så det började. Sen så hade jag några vänner i området som spelade och sen så hittade jag klubben Malvas. Musiken den hämtar miljoner och liken vi lämnar i skogen. Vi glider i sänta min broder, i sviten vi hämtar upp horen. DJ med mig, Atamanen kommer framåt under magen. Vad är det, Julian? Day in the life, bro. Ska du vara med? Kolla! Vad är det, bro? Ska du gå och träna idag, eller? Han ser ut som Einar. Det är min prodigy, everybody. Julian Surla. Så följ han på Instagram. Hey, I'm getting that blue check, by the way. Det här är riktigt day in the life, bro. Bara så du vet, sådana som vi säger med sådana balls life things. Ja, nu räcker det. Nu är det fint en tid nu. Flow life. Tjena, guys. Tjena. Välkomna. Jag så Mr. High Flyer. Jamme. Tjena. Så brände lite Elijah highlights för YouTube. Vad tyckte du? Var det feta? De är riktigt schyssta. Max är i kontorets basket nu. Ja, exakt. Jag spelar en del förut själv. Han har varit med i playoffs. Det är så pass. Det var första slutspelet LeBron inte var med sen jag var typ 19 bass. Det där är helt sjukt. Ja, verkligen. Det var kul med lite basketspelare på kontoret äntligen. Det är en jävla massa långdistanslöpare och höjdhoppare på det här. Vad fan Max? Nej, men det är grymt. Jag kan verkligen slita loss liksom. Riktiga spänningar och den är riktigt effektiv på ryggen och på höftböjande och sådär. Exakt. Och sen har man någon hemma som är sen mot honom så kan man kanske ha baksida lår alltid. Jag ska säga, i och med att jag spelar med 98-erna, alltså min åldersgrupp, och var rätt så överlägsen tidigt, så kändes det liksom, alltså jag var rätt så, det kändes bara att jag hade talangen för det. Sen så visste jag inte hur bra jag skulle bli, om jag skulle kunna komma ut från Sverige. Men det kom runt kanske när jag var 15-16 och började spela med landslaget. Kände jag ändå, ej, jag kan ändå göra det här. Sleep is the cousin of death. Okay, jag har aldrig sovit hela mitt liv. Han sover i graven, va? Ja, exakt. Han sover hela tiden, daily. Nah, de som känner mig vet. Daily routine. Alla som känner mig. Everybody who knows me, if you watch this from Frankfurt, you know I don't sleep. Så ja, jag sover inte. Never sleep, huh? Okay.
okej. Okay. Yeah. Jag tror jag var, jag skulle fylla 16. Innan jag fyllde 16 så hade min storebror ringt mig och sagt att en agent som han hade känt från Washington DC hade sett eller hört talas om mig med landslaget, och han hade ringt min bror och frågat om jag var intresserad av att åka till USA och spela high school. Och som jag nämnde tidigare, i och med att jag inte hade den här strukturen hemma och kände att jag behövde ta basketen mer seriösare än andra, så att säga, så kände jag att det var bara dags för mig att åka iväg och ta basketen till nästa nivå. Så ja. I got the money, the power, I got respect, got the sour, I got the bread like I'm baking. I got some women all over the world that just can't wait for me to come see them. I know I can't keep them waiting, I know they getting impatient. I know these niggas be hating, they just pray that I don't make it. I just pray that I don't change, God is great, I wanna reign. Smoking loud until my plane land, I can't touch it if she lame. You a lick, you just a stain. Shit is lit, I can't complain. I'm the shit, I'm out my brain, fam. Shit is real, it's not a game. All my niggas buy their body, all my bitches buy the dollar, all my niggas pop their collar. I'm out in Belgium rolling flowers, smoking loud, I feel the power. I vad vi än gör så kommer man gå igenom en massa failures. Det kommer vara en berg- och dalbana. Men jag tror det som separerar andra, the greats, från de som inte blir lika bra är att de inte ger upp. De gav aldrig upp, de fortsatte, de förstår liksom att de kommer faila. De kommer gå igenom, ska jag säga, misär ibland, typ. Men fokuset är bara att fortsätta nöta. Och jag tror ju hårdare arbete du lägger in i något, och ju mer du tror på dig själv, och ju mer du embracear att du kommer fejla och förstå att det är en process, så kommer du vara fine. Pre-hoop session meal. We got an Oreo shake. We got some fries. We got a monster burger. Got some soda. Oh my god. Det fanns perioder då min situation hemma påverkade mitt mentala till att fortsätta ta basketen så seriöst. För att, vet, man hade massa vänner i området som jag växte upp med som tog den andra vägen, som, vet, inte tog skolan seriöst, som inte liksom brydde sig och kunde, vet, så hamna i destruktiva banor. Kriminalitet, sälja droger. Vet, suget fanns, men det kändes som att basken tog mig iväg från det. Vet, jag har min mentor tatuerad in i min arm här, som också förde mig i rätt riktning. Så du vet, jag hade stödet ändå. Jag hade alltid fokuset och min vision var alltid klar. Så du vet, även om jag hade svåra och tuffa tider, så kändes det aldrig att ge upp var något alternativ. Men suget fanns då, vet, jag tror det är för alla, att man inte pallar träna. Vet, man pallar inte gå igenom de här faserna där man känner att man inte är bra nog. Men så är det för alla, tror jag. Shout out till min boy Nicholas Lunaba, min broder. Ni kommer checka oss på SVT snart. Kommer i oktober. Det är en day of the kids. Kom med lite tips och tricks på hur du kan optimera dig för att kunna bli en ännu bättre och starkare atlet. Så kommer du göra knäböj på en tryckplatta för att kunna se egentligen okej, med hur balanserat är ditt tryck. Ligger du och kompenserar och ligger lite där, lite där. Sen på basketspelare så brukar det vara vanligt att man ser att det är lite obalanser. Eftersom när du skjuter så har du antingen ena benet så ofta. Stå med 15 cm mellan fötterna. Dina tår måste peka framåt. Jag skulle säga en av motivationerna skulle vara min morsa. Att jag ser vad hon går igenom. Jag vill kunna ändra på hennes situation. Jag vill kunna ta henne till ett bättre och finare ställe där hon är just nu. Stanna 5 sekunder i toppläget och sen kontrollerat långsamt tillbaka.
Och jag, vet, jag känner också att min, så som jag är som person, min personlighet, där jag, alltså, vet, jag är en person som hatar att förlora. Så vet, för mig så känner jag bara i mig, mitt tankesätt är ifall jag ska bli bäst så måste jag träna hårdast av alla. Och det är liksom det som har motiverat mig, bara fortsätta köra igenom allt. Snyggt. Jag ser de här värdena, då ser du att du följer linjen väldigt, väldigt fint här. Och sen så har du huvudet mer bak och så. Det som är bra här är egentligen att just de största problemen som man ser i basket är ju hoppaknä eller patellatendonit som det heter, eller besvär upp mot höftpartiet. Så när man, många brukar tendera att vara lite så här sittande. Det är där du jobbar också och är väldigt aktiv. Så att du redan har ett naturligt läge då du inte har några anspänningar som syns här i alla fall. Det är väldigt, väldigt bra. Kör. Bra, och så kör vi igen. Blicken framåt. Varsågod. Ja. Snyggt. Bra, ska vi ta en titt? Hur det där såg ut? Så en av mina lagkamrater, han heter Craig. Han spelar också i USA, han spelar college. Något som han började med, och som jag alltid kommer ge han cred för, det är att han gick alltid runt med sin basketboll. Och jag undrade bara varför han gjorde det. Han basically bara berättade att det här är mitt enda fokus. Och min bollbehandling blir mycket, mycket bättre när jag går runt med bollen. Så jag tänkte, okej, okay, om jag ändå ska ta det här seriöst så kan jag lika bra bara go all in eller nothing. Så vad jag menar? Så då började jag också ta med mig bollen vart jag gick. Och då menar jag nästan dämnet till toaletten. Jag lämnade inte min boll någonstans. Jag hade den överallt. Jag gick till balen med min boll. Jag frågade Thomas här. Jag lämnade inte bollen. Så bara redan där kände jag att, okej. Okay, det här är nästan min identitet. Folk vet vem jag är på grund av den här bollen. Så vet jag, tränar ju två gånger om dagen typ. Kom innan träning, stanna efter träning och bara försökte köra så mycket som möjligt. Börja med att kika på den här första när du gick. Då ser vi att i den främre delen av foten tenderar du att lägga ett högre tryck på höger sidan. Så att 83 mer... Extremt mycket mer. Mm, 79 newton. Det motsvarar ungefär 6,5 kilo. Så över tid så kan det bli ganska mycket. Sen som sagt i basket, då är det lite annorlunda. Men jag tycker ändå att vi ska gå in och försöka neutralisera och stärka upp vänstersidan så mycket som möjligt. Så. Jag ser egentligen att det är lite olikheter här. Så vi tar ett djupt andetag. Och så hela vägen ut. Där, ja. Sådär. Ta hand om det, okej? Grymt. Right. Tack så mycket. Tack själv. Sen min inställning var att gå in och kötta så hårt som möjligt. Ju hårdare du jobbar, desto mer kommer du kunna separera dig från de andra i hallen. Och vet, med åldern också så förstod jag att det är inte hur många timmar du är i hallen, utan vad du gör när du är i hallen. Jag vill inte låta corny, men så är det verkligen. Du vet, det är alltid lätt att kunna gå in i hallen och bara vara där i 6-7 timmar och inte vara så produktiv. Istället går man till hallen, man är professionell, man gör vad man ska göra. Du vet, man kör hårt, för det är allt man behöver. Man behöver inte 3 timmars träningar om dagen. Alltså, förstår du vad jag menar? Så gå in, gör vad du måste göra, sen ta din break, ta din vila. Vila är också minst lika viktigt som ditt arbete. Så, ja. Vi kör där, där. Två lagar. Ja, två lagar. Vi kör, Olle du stannar här, dit. Bring it in. Yeah,
sanning. Jonas, du är här. Jonas, du är skin. Welcome. Du är också skin. Ska vi se, vem är saknar ni? Ni är få. Amin. Amin, du är här va? Ja. Men Felix spelar inte. Nej, Amin. Du är med för mig, med, bro. Jag är Jay. Deras weakest player. Återigen, inga klagomål. Jag är ingen specialist eller domare. Vi kommer hit på en batter idag, bro. Alla? Jalla. Ta en rip. Grasson. Vad passar Elijah? Jag avslutar precis min första säsong som proffs i Tyskland med Frankfurt Skyliners. Nyligen var jag i Las Vegas i en månad och var med Impact Basketball, vilket basically NBA pre-draft processen där man tränar med NBA-tränare, alltså skills-tränare. Man tränar inför NBA-lag, executives, agents, scouter, coacher etc. Och ja, just nu försöker jag hitta en situation där jag kan bäst sätta mig för att jag ska kunna komma till NBA. Det är många lag som har visat intresse, men jag har inte liksom haft den här säsongen än som görs som att jag liksom har blow up. Exakt, det är tajbagen. Alla uttryckte sig om min potential, att jag har allt som krävs rent fysiskt och skillsmässigt, men det känns bara som att de vill se mer utav mig. Så just nu, draften är den 20:e. Vad är det för datum nu? Det är 19:e. Så imorgon är NBA-draften. Vad som helst kan hända. Jag har inte stora förhoppningar. Blir jag draftad, blir jag inte draftad. Jag tar det som det kommer. Men just nu är processen att jag kommer försöka hitta den bästa situationen för mig. Och jag vet inte riktigt vad det är än. Jag väntar på min agent fortfarande. Det var så sjuka scener igår, mannen. Oh my gosh. Oh my gosh. Den där största cross body. Thomas, you're gonna be grabbing all the rebounds today. Alltså vissa saker är uppenbara, som att hur atletisk han är och hans fysiska förutsättningar liksom, och hans scoring, hur mycket han kan göra poäng. Men jag tror det som typ egentligen separerar honom är hans mindset. Typ att han alltid har energi. Jag har aldrig riktigt sett honom typ bli trött i en match. Han kan bara fortsätta gå och gå hela matcher. Och sen så när han går till USA så finns det ju folk som kan matcha hans, alltså, athleticism liksom. Och då, det är då jag tror hans mentala kommer in, där han separerar sig själv med hur mycket han vill detta och liksom att han aldrig blir trött och han bara fortsätter liksom. Jag är dum i defense på det här. Jag kommer ner. Set them up med, du har tre olika moves att välja mellan. Den, du får en half spin med shimmy. Du får en sån här också. Two legs, half spin, kom upp, switch, här. Här kommer du attackera honom, här ger honom, five size up. Det spelar ingen roll vad du gör, du bestämmer själv. Men jag vill att du går från vänster till höger, och går höger, och avslutar med höger. Okej, okay? Så kom in starkt med högra ben, avsluta med höger. Kom bort, så. Bam,
Tar upp bollen. Stora steg. Stora steg. Right to left. Dra det, dra det. Så bort, bort. Där. Kom igen. Så, så. Tips först och främst skulle vara tro på Gud, ett keep your faith. Där ja, där ja. Där ja, perfekt. Fortsätt behålla tron i dig själv även när du går igenom svåra tider. Let's go. Försök vara så dedikerad som möjligt på din craft, på dig själv, på din utveckling. Försök ha folk i din omgivning som vill dig väl. Håll dig borta från negativitet, folk som är fake. One more, let's go. Breathe, turn. Let's go. Din circle ska vara small och tight. Bara fortsätt köta. Vänta, jag ska ta den här. Med snap. Eller du kan ta den första. Det här var blöt. Så. Kan du ta mig in? Tack så mycket. Inget att tacka för. Svettar min svett. Vänta, man börjar. Det är lugnt, det är jobbat hårt. Här är jag. Tack. Tack. Inget att tacka för. Inga. Here we go.